Mustafa Zeidan, förlust idag 2-4 mot Norrköping. Summera matchen. Nej, vi börjar bra, gör 1-0, men sen så gör de två ganska snabbt in på varandra och känns som att vi tappar lite där. Sen i andra släpper vi in ett tidigt mål och det är inte bra. Då blir det ännu en uppförsbacke, men känns som att vi ändå krigar igenom och har liksom JK skott i stolpen. Chris har en retur på skott, så vi är där, men lite marginaler där, men samtidigt vi är inte tillräckligt bra idag på fasta situationer och det är det som kostar oss matchen. Mm. Vi tog ledningen i matchen genom ett riktigt drömmål av dig igen. Ja. Beskriv situationen. Nej, jag vet det. Någon petar bort den från deras lag ut. Det står i en bra position. Får en lite dålig touch, men får ett bra tillslag. Bra träff och så går den i krysset. Ny match väntar på måndag mot Halmstad. Vad ska vi göra då för att det inte ska se ut som idag? Nej, men det var bättre på fasta situationer. Det är så vi släpper in mål idag. Men annars så tycker jag vi ska fortsätta bygga vidare på hur vi spelar. Och vi gör ändå 2 mål fram. Det hade varit värre om det var inga mål alls. Men ja, vi har 2 mål fram och vi ska täppa till på fasta. Tack så mycket. Tack själv.